Visste du att sköldpaddans skal faktiskt är en del av sköldpaddans kropp? Så när du kliar den på skalet så känner den det precis som att du skulle klia någon på ryggen. Detta är min ryska steppsköldpadda som heter Bosse. Och få av mina djur älskar mat så mycket som Bosse. Han är ett riktigt matvrak. Tryck på följ så du inte missar nästa video på Bosse.